Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting som jag inte har gjort på väldigt länge. Och det är att vi ska testa lite Colourpop. Jag har inte ett fullt ansikte, men jag har ganska mycket roliga saker framför mig. Och jag tänkte helt enkelt att vi skulle testa lite Colourpop idag. Om ni undrar vad det här är, så har jag bara satt undan min lugg så att den inte ska vara i vägen. Grejen som jag har är, jag har lite av de här glitterpodsen. Alltså det är typ som geléglitter. Någon sån ska vi testa. Jag har lite olika läppprodukter, läppglans och så. Jag har deras nya, nej den är inte ny, jag ljuger. Deras, för mig är den ny, Hyaluronic Tinted Moisturizer, alltså Pretty Fresh. Den här då, och den här tänkte jag att ni skulle få se hur den ser ut under dagen. Kanske inte världens längsta wear-test, men ett wear-test. Och sedan har jag det som jag egentligen beställde för, och det är Fade Into Hue. Det är alltså den stora, alltså jag är så taggad, den stora regnbågspaletten. Jag ska visa er alldeles strax. Så det tänkte jag att vi skulle leka med idag. Så jag tänker att vi helt enkelt börjar med ögonen. Och jag kommer att prima mina ögonlock precis som vanligt med P. Louise Eyeshadow Base ifrån P. Louise. Så jag går och sätter på den och sen hoppar vi in i paletten. Så här ser alltså paletten ut. Den kommer alltså i en liten kartong. Och den är alltså Fade Into Hue. Och den här är, oh my god, hur mycket är inte det här min typ av palett? Det här är en av få saker från Colourpop som jag har varit taggad på i flera månader. Men inte tyckt att det är värt det. Alltså generellt så brukar inte ni vara jättetaggad på när jag testar Colourpop sånt. Nu var det ett tag sedan, så jag tänker att jag gör ett nytt försök. Så vill ni se mer Colourpop eller sådär, eller ni tycker den här videon är rolig, lämna en kommentar så att jag vet det. Det betyder jättemycket för mig. Ta bort den här lilla plastgrejen och kör. Alltså jag är så taggad, jag vet inte ens hur jag ska börja idag. But I have to börja with everything. Jag såg på TikTok en tjej, jag sparade inte videon, jag kommer inte ihåg, jag har bara ett svagt minne. Hon gjorde typ ett lila halo eye cut crease med lila och orange typ. Jag tror att jag från minnet bara, om jag mot förmodan skulle hitta henne igen, du vet, i flödet, så lovar jag att klippa in henne. Men det, jag tror tyvärr inte det, eftersom inte jag sparade, utan det bara fastnade i mitt minne. Jag tror att jag ska göra någonting sånt. Alltså den här är så himla fin. Jag älskar ju personligen då att det är lite glitter shades i den här. Jag tror att det är liksom, det här skulle ju vara allting man behöver i en regnbågspalett, om man ska vara den som är den då. Så här ser den ju alltså ut då. Den är så himla fin. I'm very excited. Jag börjar med en Hiccup Short Shading, och sen tror jag att jag börjar med den mörkaste matta lilan i inre och yttre delen utav locket, inte så långt upp. Ooh. Pigmentation. Super super pigmenterad direkt. Lite puder, eller mycket puder menar jag. Alltså det flyger omkring ganska mycket. Jag kan säga det, att det här är nog en palett som du vill använda innan du gör din bas. Jag vet att jag alltid gör det nästan, men även om ni brukar göra i tvärtom ordning, så hade jag nog rekommenderat det faktiskt. Jag mjukar upp den här direkt, eftersom jag ska lägga en ganska skarp annan färg över, som är inte i samma ton. Så klappar jag bara i kanterna med lite mindre färg, så att det inte blir lika pigmenterat där direkt. Och sen drar jag neråt så att jag inte får det här på för stort område. Det tycker jag verkligen är, jag håller på att ta lite på ny färg här. Det är verkligen nyckeln tycker jag när man ska göra ett halo cut crease chopola med många olika färger. Alltså I'm very excited. Det var länge sedan jag gjorde någonting mer squeakigt. Alltså fantastiskt fin lila. Alltså så himla fin lila verkligen. 100 av 100 möjliga poäng. Möjligtvis då 99 av 100 möjliga poäng. Nu ska vi se här. För att den är lite pudrig liksom, jag förstår att det kan vara en big deal. Jag tar fram ett lilla sånt här color wheel. Det är alltså en produkt som man kan svepa av pigment i. Så här. Oh, jag fick pigmentet i näsan. Så att jag kan använda samma pensel utan att det blir alldeles för mycket pigment. It's a very nice thing to have. Speciellt om du gillar färgglada skuggor och så. Se till då att den inte är för hård i kanterna. Jag tror att jag går in med den här röda här borta. Det är alltså Paradise. Den första som jag använde är, oj oj oj, vilket svårt ord, Zeitgeist. Och sen är det nu den röda, eller typ rosa, hot pink, whatever. Den tar jag Paradise, och sen kommer jag använda Abstract som är den gula. Och jag är på bara matta skuggor hittills. Och det här är som sagt en Morphe M433. Och ja, jag börjar med att ta jättelite av den röd-rosa. Och jag kommer gå som sagt direkt med blending brushen nu, precis över kanten, för att de ska börja blända ihop. Oh my god, pigmenterad match. Holy shit. Och den här bländar jag också tvärs över. Över hela creaset.
Och jag tar alltså inte stopp vid inre och yttre. Det gör ingenting att jag bländar ner det röda lite grann på det lila. Jag kan alltid lägga på mer av det lila sen liksom, om jag tycker att det blir för rätt eller rosa. Och ni ser direkt att jag går direkt in med någon typ av lite circular motions, eller liksom fram och tillbaka motions. Jag kan också klappa lite, jag kan, ja, det går att göra ganska mycket. Man får passa sig lite att det inte blir för fyrkantigt. När man ska ha så här lite mer olika färger så kan det lätt bli lite burkigt liksom. Oh, I already love it. Det här kommer bli så bra. Så den här typen av looks ser man ju också ut som en clown innan man är färdig liksom. Trust the process. Och sen går jag in med en helt, det här är M441 ifrån Morphe, helt ren pensel. Och går över det rosa eller det röda så att det är lite mjukare inför den gula. Som heter Abstract då. Så bara så att det är lite mjukare. Jag ska gå in lite nytt med den lila sen, men jag väntar tills jag har lagt på den gula. Än så länge så är alla färgerna superfina. Båda de här två jättefina, fin pigment, blända fint, fina. Och nu då för att få regnbågen tänkte jag säga, nej, för att få solnedgången då. Så kör jag liksom mjukt med en blending brush på den gula. Så att det liksom inte blir så hårt och bländar. Oh my god, that's going to be beautiful. Den här gula var så fin. Och nu får man inte glömma bort att det blir typ mer av en orange. Och det var precis vad jag ville ha. Oh, I love it. Okej, okay, I absolutely love it. Jag går in med, nej vet ni vad, jag tror jag går in med mittenpenseln. Men med den lila skuggan som jag använde först. Slår av lite grann så att det inte blir alldeles mycket. Och sen hjälper jag bara till att blända den här lila lite grann. Det är lite för hård kant för min smak. Så bara lite, jag vill inte dra upp den mer. Jag vill bara blända den kanten som jag redan har lagt. Och det blir så bra. Yes. Jag älskar när det blir bra. Åh, alla de här tre skuggorna är jättefina. Och det är verkligen tre helt olika. Du vet, en mörklila är alltid svår att formulera. Det är många som tycker illa om gula skuggor för att de inte brukar vara så fint formulerade etc. De här är jättefina, alla tre. I am very excited about this. Nu ska jag ta ögonskuggsbasen som jag har här och skära ut mitt half cut crease. Halo Eye. Så jag kommer skära ut med en liten platt pensel i mitten av locket där jag liksom inte har lagt någon skugga. Så att vi kan lägga skugga där och det blir så här en skön effekt. Jag hoppas att ni kommer förstå, vilket jag tror att ni kommer göra. Och jag jobbar från handen när jag jobbar med sån här typ av bas. När jag skärde ut det så tog jag också den stora fluffiga penseln som jag använder nu i slutet. Och bara bländade kanterna lite grann. Det är bara för att det inte ska bli en så hård kant. Även om i regel skimret brukar lösa det. Om ni förstår. Jag kanske ska ha ett av de här glittrarna då. Men jag tror att jag tar någonting ganska basic för att inte ska, ifall vi ska använda dem då. Jag tar den här nere som heter Fantasyland och lägger då på den här delen som jag har skärt ut. Åh gud vad smörig. Holy shit, undrar om, jag tycker Colourpop verkar ha uppdaterat sin formula lite. Sedan jag sist köpte en palett i alla fall. Det är en ganska bra stund sedan jag köpte någonting från Colourpop sist. För att jag tycker att de inte har släppt så jättemycket roligt liksom. Och jag vet att inte alla kanske, eller snarare de har släppt lite för mycket roligt att det blir lite överväldigande. Så jag har liksom inte, åh gud vilken fin, jag har liksom inte brytt mig. Men som sagt, om ni tycker att den här videon är rolig eller ni vill se mer från Colourpop så gör jag gärna det. Det är liksom no worries, jag bara, I need to hear your thoughts. Jättefin. Sen går jag bara in med den lila på kanterna, jag gör inte så mycket mer än att klappa bara. Bara för att hjälpa till att blända lite. Åh, det är så fint. Jag känner mig så himla fin verkligen. Som ni ser har det ramlat ner lite grann. Inte jättemycket måste jag ändå säga. Jag tänker att vi pausar med paletten lite grann. Jag kommer att göra samma skuggor som jag lagt här uppe här under sen också. Jag kommer ta bort det här, sätta på ett par fransar och så. Men jag tänker att vi öppnar de här små glitterkitten och ser om jag vill använda någon. Det här är alltså Amorux Glittery Obsessed Mini Duo. Så de här två är i minisar, de kommer lite kartong. De här kommer vi slänga iväg. Så här ser de ut på framsidan, jättesöta. Och i dem, då ska vi se. Den här är lite mer guldgul. Den här heter då Gaze. Sedan har jag In Your Eyes. Så ska vi se, oh, den testar vi. Okej, det är verkligen en gelé alltså. Shit vad sjukt. Oj vad fin. Jag vet inte om ni ser, jag tror det. Den där är jag sugen på. Men jag ska också öppna den sista. Och det här är då Glittery Obsessed Body Glitter står det på den här. Det gjorde det inte på förra heller. For body use only, okej.
Så att de här ska ni inte ha då på ansikt eller på ögonen, hörni, men jag kommer ha det ändå. Det här är Colourpop Disco Lady. Oh my. Oj oj oj, den här måste vi ha det tror jag. Kolla. Oh my, vi tar lite av den då. Oh, gud. Undrar om den här kommer fästa på ögonskugga. Oh, gud, kolla. I'm in love. Jag måste testa. Jag kanske förstör allting och då gör jag det. Jag måste bara skrapa av det så att jag inte lägger glitter överallt. Det kommer jag väl ändå göra, men så de här är alltså gjorda, jag säger det en gång till. I'm so sorry. De här är gjorda för kroppen. I don't care. I'm just letting you know. I don't care. Men det är det står. Akta era stackars ögon, hörni. Nu tar vi lite av det här då. Gud, jag är typ rädd. Okej, jag vet inte riktigt hur mycket jag ska ta. För att det inte ska bli goopy liksom. Jag tar lite så här, fuck it. Jag lägger mitt på. Oh, I love it. Jag vill liksom inte ha sjuka mängder, vet du vad? Jag tror jag ska ta med penseln förresten. Jag tror kanske att det blir mer utspritt då. Okej, det här är så fint glitter. Holy shit, det här är precis vad jag behövde. Jag har haft en liten sminkfunk. Alltså jag vet att ni inte ser videor och sånt där alltid i all ordning och så. Men jag har inte varit så motiverad sista dagarna. Så det känns jättekul att få testa något så här roligt. Frågan är om jag kanske borde sätta det här glittret med något glitter ifrån paletten. Förstår ni? Så att det liksom, man fäster gelen liksom. Vi ska se här om det finns något. Ingenting riktigt i samma. Den här kanske. Oj förlåt, som ni ser, den här kanske. Jag tror att jag gör lite så. Oh! Jag tar det här glittret som är i paletten bara. Och lägger, åh oh, yes. Det spajsar upp hela allting, att det också blir mindre glitterkorn i mitten liksom, emellan de här. Men ursäkta, ska jag på rave eller? Alltså det är inga saker som gör mig lika glad som glitter alltså. Jag tycker glitter är någonting som alla borde ha mer i sin vardag alltså. Kolla. OMG. Om inte ni märker det så är jag pretty fucking excited alltså. Jag tar en helt ren pensel bara och slår av det som inte är på, eller det som inte ska vara, alltså det har hamnat några såna här uppe. Det gick jävlar inte. Jag hoppas inte det här lägger sig nu. Jag går och sätter på mig ett par lösögonfransar och sveper bort det här som är under allting, men alltså kolla. Look at that glitter. Så återkommer jag alldeles strax. Nu är solen fram hos mig, så om ljuset ändrades lite grann så vet ni varför. Jag sätter på mig ett par helt nya fransar. Det här är Just Lashes heter märket och det är i färgen Andriana. Som jag tänkte att jag testar, de är jättefina. I really like them, vi får se vad jag tycker senare. Nu ska vi gå över till basen. Jag har alltså deras Pretty Fresh Hyaluronic Tinted Moisturizer. Och jag valde den här för en Fair FN. Jag hoppas att den här kommer att vara bra. Jag har tittat på den i tuben, jag tror att den kan vara bra. Men det här är alltså en tube foundation. Det är en stor tub, det är 43 ml. Och det här tror jag ska vara mer en lite lättare täckning på foundation liksom, eller det är ju en tinted moisturizer liksom. Så den ska vi testa och jag har redan blött en svamp där i Makeup Stores variant. Jag beställde svampar ifrån Colourpop, de kom bara inte. Och den är bara använd för att jag använde den till ögonskuggsbasen tidigare. Let's go. Nu hoppas jag att färgen är bra. Okej. Färgen ser ut som att den skulle kunna vara bra. Jag har sett lite blandat om den här, men överlag mest positivt. Så det ska bli kul att testa. Sen tar jag min svamp då och bländar ut. Men som sagt, det ska vara en lätt täckande tinted moisturizer med mycket lyfter. Jag hade nog kunnat gå upp en ljushet, men eftersom det är en tinted moisturizer så gå upp en ljushet förresten. Jag hade kunnat gå en mörkare, men eftersom det är en tinted moisturizer så tror jag att det kommer att gå bra. Det sitter inget fint på näsan, skit också. Trots att jag är nyexfolierad och liksom återfuktad ordentligt så. Så sitter den inget fint på näsan. Men vi ska se om vi kan make it work. Jag tror att jag får ta lite till i pannan. Squirta rakt på svampen. Jag tog bara en liten blubba. Ska vi se om vi kan få ut den här jämnt. Basen är fin men den är inte jättefin alltså. Den är bara helt ok. Oh. Nu är det så lite kvar på videon så jag låter solen faktiskt vara framme. Förlåt om det blir lite ljust för er nu.
Men jag orkar inte gå, jag har liksom byggt in mig här och så ska jag resa mig och dra för det och allting. Det tar längre tid än att spela klart den här lilla videon. Men, ni ska få en inzoomning innan jag försöker fixa till den här. Det här är så den ser ut om jag hade applicerat den som vilken annan foundation eller tinted moisturizer som helst. Jag tror att det är ganska ljust här inne nu, så jag tror att min hud ser ganska fin ut. Det blir så, ju högre lampor och sånt jag har, det är därför jag brukar sänka ljuset och så nu när vi kör lite inzoomat. Men nu är ju solen här, men som sagt den har ju fin lyster, det ser man ju när solen slår på den. Ganska låg täckning, eller väldigt låg täckning, men som sagt det är ju en tinted moisturizer. Sitter inte så fint i, på näsan och runt näsan. Men jag ska lägga concealer lite så att jag är säker på att jag kan make it work. Men det ser som sagt bara fin ut, den ser ganska blöt ut. Alltså ni ser ju hur mycket lyster det är när jag kommer mot solen sådär, så att den är fin så, men inte jättefin. Så ser det ut, men nu har inte jag någon fler basprodukter, jag har ju bara läppglanset sen. Och så check-in sen givetvis, så jag går och sätter på mig concealer, puder, bronzer, rouge, you name it. Och sen så får ni se hur allting ser ut innan vi gör klart läpparna. Och jag kommer använda samma ögonskuggor som jag har använt här uppe, de matta under ögat också, så att det ramar in fint. Så, nu har jag ju klart resten av min bas och nu ser det faktiskt riktigt, riktigt bra ut. Det är väldigt mycket sol fortfarande, men det är så kort kvar så vi kör. Nu är det dags för lite gloss och jag har So Juicy Plumping Gloss och jag har de här. Jag tror att jag är mer taggad på de här faktiskt, nu ska vi se om jag kan få ut den här. Det är alltså 5 stycken utav deras Lux Lip Oil, så det är tekniskt sett en oil då. Vilken ska jag ta? Det finns alltså då en genomskinlig som jag absolut kan ha. Men jag tror ändå att någon av de här kan bli fina. Det här är Tricky och Candy Kiss. De här två känner jag. Den ena är lite röd för den här tror jag. Jag tror att jag tar den här. Och den här heter alltså Candy Kiss. Och så kan jag göra en liten typ en swatch video eller någonting på Reels eller så om ni vill se alla. Åh. Vet ni vad, nu ska jag göra någonting som jag nästan alltid glömmer. Jag ska bara ta bort foundationen ifrån läpparna först. På grund av att mina läppar är så himla eksemiga just nu, så är det bara gloss som funkar, så jag lägger ingen läpppenna eller så under. Det är ganska tjock formula, det känns inte alls som en lip oil. De kanske är något mer vårdande än ett vanligt läppglans, men det känns som ett vanligt läppglans. Superfint dock, verkligen. Men som sagt, jag kan inte göra, jag hade tänkt att jag skulle swatcha alla videor det här, men mina eksem är liksom lite för wild and crazy. Så jag lovar att jag visar de här på något fler sätt senare, men just nu så behöver mina läppar chilla. Alltså jag älskar ögonen och jag älskar allting. Alltså allt är så himla fint. Basen är OK. Inte mer än OK, inte mindre än OK. Så jag tänker så här, att ni får en liten close-up nu och sen så fortsätter vi dagen helt enkelt. Så, här är alltså min bas nu med allt smink. Jag har för övrigt använt Milks Bronzer Stick. Jag har använt, som highlighter har jag använt Star Island från Ofra, Isadora's Translucent Powder, Concealer, Eye Conceal Optifine från Revolution. Och sedan använde jag en Cloud Paint från Glossier som rouge. Om ni undrar vad jag har använt för något. Men basen ser fin ut, det ska bli kul att se hur den känns under resten av dagen. Jag återkommer om 4-5 timmar innan jag ska åka och jobba. Hej hörni, nu har det gått ungefär 5 timmar sedan vi testade hela detta ansiktet. Och för det första vill jag säga att glittret, jag var lite rädd att veta att den skulle lägga sig klumpar för att det är en gelé. Det har den inte gjort. Jag kan inte svara på om det är för att jag satte med det andra glittret eller så, men det ser jättefint ut. Och jag älskar ögonskuggan. Jättefint allting, jag har ingenting att säga till om. Angående basen så är det inte en favorit. Den är fin. Och det är inte så, men den är väldigt torr för att vara en återfuktande moisturizer liksom. Jag tror dock att jag skulle tycka bättre om den här kanske till sommaren, att det blir mer av en sommarprodukt, för att det är ganska bra att den är lite torrare när det typ blir varmare ute, oljigt och så. Men just nu när det är som torrast ute och jag är som torrast liksom så, oj nu har jag glitter i håret, så passar den inte jättebra, men det sagt så är den inte ful. Jag har verkligen tyckt om läppglanset, nu har jag redan lagt den i min handväska för att jag ska ta med den till jobbet. För att jag har precis ätit lunch, jag ska snart åka till jobbet, men så jag har inte det här, men jättefint hittills. So I really like it. Så ja, ni får en till check in om, ja det blir väl ungefär om 5-6 timmar till. Så får ni se hur den har suttit hela dagen.
jag står inne på toan på jobbet nu. Jag har precis slutat jobba, vi har precis stängt butiken. Och jag tänkte avsluta här för jag skulle vilja ta mina fransar. För att de är lite tunga och jag ska sen iväg efteråt. Så att jag kan inte gå hem till datorn och, eller till kameran och spela in ändå. Så jag tänkte att jag visar er lite här. Jag vet att det inte blir samma ljus, inte samma någonting. Men överlag så sitter allting fint. Det är ingenting som är kaos. Jag är väldigt torr runt munnen och så. Så läppglansen var ganska uttorkande. För att vara en läppolja så tycker jag inte att den var superhärlig. Jag är lite, lite oljig typ här. Och jag är lite torr så här. Så den är liksom både oljig och torr. Det är absolut inte en favorit. Men för priset så tycker jag ändå att det är en trevlig produkt. Så basprodukten liksom. Ögonskuggorna älskar jag. Nu har det liksom börjat lägga sig lite, lite grann i creaset. Men nu får vi inte glömma bort att det är typ 10 timmar sedan som jag satte på det här. Så ett very good betyg ändå. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Hej då!